Klockan är 07.30, det är tisdag dagen den 13 juli 2021 och vi är i bilen på verkstaden nu. Så nu är jag hemma igen. Där är kryssbärsbuskarna. Jag berättade i filmen nyss om hur olika vattna. Olika mycket, men det vanligaste har varit hittills det var 2 kannor vatten per dag. Sen stora. Hej!